Hussein Zeki, välkommen till Forshaga Media. Tackar. Och grattis till 3 poäng i matchen mot Lesjöfors. Tack. Och vi har ju precis då haft en match här på Ängeby i B-laget emot Lesjöfors IF som slutade 3-0 till Forshaga. Och du är ju också den meste målskytten i B-laget och det höll ju på att bli ett mål även idag, men ett tredje mål, men det blev Kindbom som vart signerad för det målet då han var sist på bollen. Alltså. Vad tyckte du om matchen i sin helhet mot Lesjöfors? Det har varit en ganska tuff match tycker jag. Många närkamper och det gäller att verkligen vinna så många närkamper som möjligt. Det är egentligen det som avgjorde tycker jag. Sen vi rullar boll, vi har ju mycket boll och det är vi som bestämmer tempot på matchen och det är också en sak som ja, som gjorde att de skapade nästan inga läge, utan de valde att skjuta utanför och ja, nu är jag inte säker, men jag tror att de hade bara ett skott på mål, så det säger en del. Vi förtjänar vinst helt enkelt och det är jätteskönt med 3 poäng. Om man tittar på första halvleken där så var ju vi, ja, i alla fall merparten av första halvleken så hade ju vi bollen i havet och även spelade ju vi då i offensiv zon. Jajamän. Så att det var ju som du säger väldigt få chanser som Lesjöfors väl fick. Men jag tycker vi hade en väldigt bra balans mellan både offensiven och defensiven i den här matchen. Och Lesjöfors fick ju liksom alla riktiga chanser. Mm. Det var väldigt skönt med 3 poäng. Absolut, och det är jätteviktigt. Nu behövs det liksom. Och det känns som att nu börjar vända. Då. Nu kommer vi vinna fler matcher känns det som. Vi började inte så där jättebra de första matcherna och det finns olika anledningar. Vi har ju viktiga spelare som är skadade, som till exempel Jonathan Sefton och David Höök. Det är tunga skador och det är viktiga spelare för B-laget och det är spelare som gör skillnad. Liksom. Men nu börjar det vända och jag tror att vi kommer ju vinna fler matcher efter uppehållet när alla är tillbaka och friska då. Och vi kommer kämpa för att ta så många poäng som möjligt av de resterande matcherna. Nu har vi bara en match kvar och det är ju en uppskjuten match mot Nordmarkens IF som vi kommer köra på måndag. Vad har du för förväntningar inför den matchen? Nej, det är som sagt det vinst som gäller nu. Nu vänder det känns det som, så det är bara att gå dit och göra jobbet. Ja, det är bara att kämpa liksom innan uppehållet och jag tror att vi kommer ta den matchen även mot Nordmark då. Får vi hoppas på 3 poäng även då. Och efter det så har vi då ett välbehövligt sommarlov på 4 veckor. Right. Och sen kommer vi tillbaka i augusti igen. Yeah. Men då får jag tacka så mycket för intervjun och grattis återigen till 3 poäng. Tack så mycket. Tack.